Bosse glömmer inte något. Allra minst mammas problem. Det är mamma som lagar maten. Och det är ett tidsödande arbete. Tänk om man kunde förenkla det. Det kan man. Man är redan en god bit på väg. För just på det området har idéerna fruktbart förökat sig med en väldig fart. Men samtidigt ställs Bosses mamma inför ett val. Ska hon använda de nya metoderna eller de gamla välkända? Har hon idag tid att själv göra i ordning grönsakerna till soppan, ordentligt, en efter en? Eller tar hon emot den hjälp som den moderna livsmedelsindustrin ger henne? En dag i oktober åkte jag till Eslöv, till Felix, en av Sveriges största livsmedelsindustrier. Potatis är en av de viktigaste råvarorna här. Radmila kommer från forna Jugoslavien. Hon är en av 1300 anställda. En av de 70 000 som jobbar inom hela livsmedelsindustrin. Varje dag granskar hon flera hundra ton potatis. Potatis till både potatismos och pommes frites. Blir det axlar och sådär då? Och så här. Sådär. Sådär. Det är i alla fall inte fysiskt tom, men i alla fall om man jobbar flera år kan känna lite obehagligt i axlar. Men är du, äter du potatis efter att ha stått här idag? Nej. Va? Nej. Det är inte så gott nu. Jag bestämde mig för att följa potatisens väg genom Felix. Potatisen odlas enligt noggranna kontrakt av bönder i Skåne. Felix bestämmer potatisart och odlingssätt. Gör allt för att få potatisar som passar i Felix fabriker. Men först Kävlinge, Europas största potatislager. Perfekt klimat och anpassat ljus. Potatisen får inte gro eller bli giftigt grön. 100 000 ton potatis till Felix lagras under ett år här inne. Och för att odla all den här potatisen behövs en åker som är, ja, 1 mil gånger 2,5 mil. Till pommes frites ska det vara riktigt stora potatisar. Felix tillverkar 19 000 ton pommes frites per år. Fetthalten har minskats under senare år, men visst går det fortfarande åt fett. Hela potatisen utnyttjas. Det som blir över från pommes frites-tillverkningen blir potatismospulver eller används i de här potatisbullarna. Billig och populär mat i skolmatsalar. Snabbfrysningen med kallluft gör att mesta smak och näring bevaras. Men den är energikrävande. Felix använder lika mycket energi som 5000 villahushåll per år. Konservering genom frysning, ja, då bevaras smak, färg, konsistens och näring på ett bra sätt. Men jag kommer ihåg att mamma brukade koka sylt, safta och konservera i glas. Men barna, de tror jag nog inte skulle klara sån här gammaldags konservering. Nej, in med det i frysen bara. Ja, det där var en liten lektion i gammaldags konservering. Någonting som man klarar i den moderna livsmedelsindustrin på Felix. Gammaldags konservering, den konsten har Felix bevarat och utvecklat. Här fick jag se hur man konserverar barnmat och lägger in ättiksgurka. På samma sätt som förr i hemmen, fast i stor skala. En sån här smörgåsgurka. Jag vill att du smakar den där. Den är god.
Jag tyckte du sa nyss att den var, är söt. Är det söt? Det är ju så att svensken tycker om sött. Men en sån där då, skulle man inte kunna göra den där i ugnen för halva priset? Inte med svenska gurkor. Men så det blir ungefär. Och att det skulle vara alltså en ny konkurrens för er. Man kan producera den för halva priset i ugnen. Men då får du inte en svensk råvara. Och du får, kan inte tjäna den säkerheten riktigt att det är en produkt som är producerad i Sverige. Det innebär trots allt en viss trygghet för dig som konsument att känna att det här är en produkt som är producerad i Sverige. Sverige har en detaljerad livsmedelslagstiftning som industrin måste följa. Kontroll görs bland annat av näring, bakteriehalt och att råvarorna inte innehåller för höga halter av tungmetaller eller bekämpningsmedel. Lagen kräver också en innehållsdeklaration. Alla produkter en gång eller två gånger per år så kör vi näringsvärden. Jaha. Och i näringsvärden ingår då C-vitamin och natrium och niacin. Ja, niacin är B-vitamin och natrium är ett mineral vi behöver. Men det ställs samma krav på importerad mat. Den kontrolleras och ska också ha innehållsdeklaration. Men vi äter i huvudsak svensk mat. Pulvermos till exempel. Livsmedel är väldigt nationellt och väldigt lokalt. En liten, väldigt liten andel av livsmedel passerar gränser egentligen. Och vi tycker om svenska produkter och danskarna tycker om danska produkter och västtyskarna tycker om sina produkter. Men det behövdes en fabrikör från Österrike, Herbert Felix, för att klara av att lägga in gurka i industriell skala. Ättiksinläggningar var hans specialitet. Året var 1939. Felix var från början ingen egentlig matindustri, utan en salubrinfabrik som låg i Eslöv. En salubrinfabrik som hade överskott av ättika. Vad kunde man göra av den, frågade man sig. Sortimentet breddades efterhand. Den nya maten betydde ny livsstil. På 1950-talet följde jag ofta med då mamma gick på gratis reklamfilm, så kallade husmodersfilmer, för att lära sig. Goddag, men hej! Funderar du på middagsmaten? Ja, jag tänkte faktiskt ha grönsakssoppa och pannkaka till middag idag. Mm. Alltså jag riktigt längtar efter en god varm soppa. Men varför köper du inte en burk grönsaksblandning istället då? Jag har inte råd, jag redan efter mig hushållspengarna. Men snälla du, det blir inte dyrare. Nej, det blir inte dyrare. Ibland blir det till och med billigare att använda konserver och halvfabrikat i hushållet. Och tänk så mycket. Det svenska industrisamhället, vi har fått det vi förtjänar så att säga. På gott och ont. Därför att kvinnans roll i det svenska samhället, det är att hon är ute på arbetsmarknaden. Hon kanske spelar dubbelroll idag, men då är hon mer hänvisad till bekvämligheten, eller hela familjen är mer hänvisad till bekvämligheten när det gäller matlagning, som är en mycket liten del i familjelivet idag, tror jag, eftersom industrin står för en sån stor utbredning utav färdiglagad, mycket förädlad mat som är bara till att tina upp som det här vinerbröt ungefär. Förresten, riktig husmor är ju alltid på jaktstigen. Därför vänder jag mig nu till er på Felix provkök och ber er hjälpa mig med ett trevligt recept på fiskbiffar. Om husmödrarna verkligen skrev till Felix på 50-talet får vara osagt. Men idag är det oftast Förenta Staternas och Europas mattrender som föder idéer till nya produkter. Fettsnålt och lättlagat ska det vara. Här finns allt på Felix, en modern produktionsapparat, testlaboratorier och provkök. Stora pengar står på spel. En ny produkt måste slå. Men bara 1% av omsättningen används till forskning. Persilja. Ser du hur färgen blev så snygg? Ja, det gillar jag. Felix är ett försiktigt företag. Man provar i liten skala först.
Så om den här mikromaten, färdiga rätter för de som tycker restaurangmaten blir för dyr, ja, om den blir succé byts handkraften mot maskiner. Felix vill vara marknadsledande på det de tillverkar. Det ska vara stora volymer. För det behövs för att hålla maskinerna här igång. Sverige som industriland är väldigt utvecklat på alla fronter egentligen. Men ser man till matindustrin så är den mycket, som jag vill kalla, amerikaniserad. Med de stora systemen, med allt färre anläggningar som producerar allt större volymer av produkter. Yrkeskunskaperna inom livsmedelsindustrin har utarmats väldigt mycket. Det har begränsats till mycket kortcykliga arbetsuppgifter och utan någon egentlig kunskap. Det krävs egentligen ingen kunskap idag. Och jag tror att det påverkar kvaliteten på maten, därför att produkterna blir helt hänvisade till teknikens förutsättningar. Och det blir en annan form av mat än om man hade utvecklat de erfarenheter och kunskaper som de anställda alltid har haft. Hackade fläskkotletter, alla exakt lika stora. Perfekt för massutspisning. Felix producerar 10 miljoner portioner köttbullar per år. Jag undrar vad det skulle kosta att trilla de köttbullarna för hand. Livsmedelsarbetaren har blivit maskinövervakare. Västerbottensost. Ett undantag i dagens livsmedelsindustri, för här samsas modern teknik tillsammans med hantverket. Ysteriet i Burträsk är det enda som idag kan tillverka riktig västerbottensost. Ysteriet var nedläggningshotat, men man satsade på datorer och maskiner av senaste modell. Men utan ostmästarens fingertoppskänsla, ingen riktig västerbottensost. Och den starka och annorlunda aromen, ja, den kommer nog från den mänskliga handen och bakterierna i väggarna. Det är en process som är väldigt, väldigt djupgående. Där man redan från början är tvungen att ha en råvara som är grunden till alltihopa. Och sen genom den långa lagringstiden så är det ju så mycket som kan hända under tiden. Normala ostar, de har ju 5 och 6 månaders ålder. Det är klart det händer även saker där, men här ska ju ligga dubbelt så länge. Hur det ser ut. Där har du. Gasa. Där har du gasa, där är det. Perfekt. Där har syrningen fungerat. Jag har en känsla av att Burträsk mejeri har en större förutsättning att klara sig än andra mejeri i den här storleksordningen. Och av den enkla anledningen att vi har en sån fin nischprodukt. Och jag har också en stark tro på att vi skulle kunna marknadsföra oss ännu bättre än vad vi gör idag. Text. Ja. Ni har det lilla saltkristallerna där, det finns det. Känner du det? Lårar fulla med äpplen. Att göra must av äpplen är också en gammal fin svensk tradition. Jag minns min barndoms trädgård och då vi körde äppelskörden till musteriet. Musten var findrycken på söndagarna. Men idag kallas musten juice. När det gäller drycker av äpplen, äppeljuice, så dricks det ju ganska mycket äppeljuice i Sverige. Men tyvärr så kommer inte den råvaran ifrån Kivik eller ifrån andra odlingar inom landet.
Utan det är i stort importerad råvara från ostländer, från Österrike, Sydeuropa. Som man då transporterar hit i koncentrerad form, späder upp med vatten och presenterar då i handeln som en äppeljuice. Äppeljuicen årets skörd, är det ägarfamiljen Åkessons dåliga samvete eller går det tjäna pengar på kvalitet? De har lyckats med en färskpressad råsaft av svenska äpplen utan några tillsatser. Bara C-vitamin som konserveringsmedel, men dubbelt så dyr som de importerade äppeljuicerna. Vi håller på att lära den svenska konsumenten att betala mer för en hög kvalitet på juicer och cider. Det kan ta lite tid för att nu har man vant sig vid en annan kvalitet som är då lite mindre smak och lite mer söt. Men vi tror att på sikt så kommer vi till att få fram den svenska smaken och att man är beredd att betala lite extra för den. Ja, tydligen har kvaliteten och det är annorlunda än marknad. Men volymerna, ja, det är den mat som är billig och snabb. Vi har ont om tid och kastar i oss något lättätet. Matlagningen och själva måltiden, den är bortprioriterad till förmån för något annat. Vi kommer ihåg det möjligtvis på helgen. Tidsvinst handlar det också om i storköken. Personalkostnaderna måste minska. Potatisbullarna från industrin passar då alldeles utmärkt. Men vad får barnen för matkultur? Vad bär de med sig för syn på mat efter snabbutfodringar i skola och på dagis? Det är inte alltid de får ta själva och välja. Eller sitta ute i lugn och ro och äta. Det här är barnmat, torskpuré med grönsaker. Den licenstillverkas på Felix för bondeägda Semper. En delikatess för spädbarn, deras första möte med fabriksmaten. Det här är majspuré med potatis. Den köpte jag igår i en butik här nere i Skåne. December 92 bäst före. Och när vi nu spelar in där så är det en månad kvar. Det är inte så mycket det. Nej, det visar att du har köpt den här i en butik som inte har haft så hög omsättningshastighet. Av produktionskoden kan man se att den här produkten är december 92, två år gammal. Två år gammal alltså? Bäst före december 92 säger vi, och det innebär att vi garanterar alltså den kvaliteten till och med december 92. Det som händer sen är ju att kvaliteten börjar gradvis bli sämre och den börjar smaka lite sämre. Och den är däremot fullt ätlig och inte på något sätt skadlig efter december 92 heller. Mm. Men då tycker jag då som lekman på området att två år gammal barnmat, det kan väl inte vara något? Det kan man ju kanske tro, ja. Men när man tittar på näringsinnehållet så är det faktiskt så, liksom smaken. Smaken är ju det viktigaste kanske. Att den är bra i två år. Mm. 25 ton, 100 000 burkar per dag. Konkurrenten Findus gör ungefär lika många. Barnmat på burk är en bra affär. Efterfrågan ökar och nu ska man köra två skift här på Felix. Mosad potatis och majs för 56 kronor kilot. Tja, när mina barn var små så mosade jag själv till dem för en tia. Vi vill ju av förklara själv inte avslöja vad vi har för kostnader, tillverkningskostnader för våra produkter, exakt vilka vinstmarginaler vi har. Men visst, vi måste tjäna pengar för att kunna driva en verksamhet långsiktigt. Det är ju så att allt företagande, det är bygger på att man tjänar pengar på det. Mm.
Men jag menar, handlar det om 5% eller 30% eller vad ligger det ungefär? Vilka mål har ni och vilka krav har ni på er? Vårt långsiktiga lönsamhetskrav, det som då ställs av våra ägare, det är att vi ska ha 30% avkastning på arbetande kapital. Om jag trycker det sen. 30%? Ja, jag får som bäst 8% när jag sätter in pengar på banken. Det är Procordia som äger Felix. Men det är bondeföretagen som dominerar svensk livsmedelsindustri. Genom framförallt mejerier och slakt står böndernas företag för 45% av saluvärdet. Därefter kommer Procordia, samägt av staten och Volvo. 20% av svenska folkets mat säljs av Procordia. De övriga, multinationella Nestlé Findus, Kraft Gevalia, det ägs förresten av cigarettjätten Philip Morris, Sandoz, Vasabröd och Unilever GB Glass. 10% av matförsäljningen i Sverige. Men vad förenar Volvo och Felix? Vad förenar bilar med mat? Ja, man kan säga att bilindustri är mycket cyklisk upp och ner. Livsmedelsindustri är väldigt stabil. Och det innebär att en stabil industri då stöttar upp Volvo i dåliga tider. Björn Gavelstad träffade jag på livsmedelsbranschens dag vid den årliga sammankomsten på Grand Hotel i Stockholm. Här skvallrades om branschen och här diskuterades framtiden. En framtid som nog kan bli bekymmersam. Svensk livsmedelsindustri har levt i en skyddad värld utan konkurrens. Här presenterade matindustrin det som de tror ska slå på Europamarknaden. Hårdost tror jag på. Och kanske salmonellafri kyckling. Men falukorv i Provence, nej. Men världen är ju full av motsägelser ibland. Ja, alla var de här topparna inom livsmedelsbranschen. Och ordföranden i stiftelsen Livsmedelsbranschen, tillika Svenska Nestlés vd, formulerade sig om framtiden så här. De viktigaste frågorna för 90-talet när det gäller mat är de samma som gäller idag och som jag tror gällde igår också. Det vill säga att det är verklig kvalitet på maten. Och kvalitet kan vara så mycket olika för olika människor. Men att se till att varje konsument uppskattar de produkter vi säljer. Vi försöker alltså utveckla produkter som passar dagens och morgondagens konsumenter som man verkligen vill efterfråga. Men Margit Ångström på Konsumentgillesförbundet tror inte att industrin alltid tillverkar vad vi vill ha. Konsumenten övertygas allt för ofta av säljknep. Vi saknar kunskap för att välja, menar hon. Om vi hade mer kunskaper så skulle vi kunna vara den här kundkonsument på marknaden som bestämde själva. Inte så att det var producenten som skulle bestämma vad vi skulle äta till söndag middag eller vad vi ska ha för kvällsmat och så vidare. Vi skulle ha en helt annat grepp om det. Men tillbaka till Felix Eslöv. Hur tänker man här om framtiden? Inom ert produktsortiment, var kommer det att bli tuffast, så att säga? Ja, potatisprodukterna är nog de som där det kommer att bli tuffast. Vi är ju väldigt stora på potatisprodukter och vi hanterar ju det här företaget 100 000 ton potatis och det är ganska mycket utan tvekan. Och där är vi har en kostnadssituation på potatissidan som är högre än vad man har utomlands. Vi arbetar ju på en väldigt liten marknad. Sverige är 8,5 miljoner människor ungefär och det är svårt att vara på en så liten marknad. Vi, som exempel kan jag nämna att vi tillverkar pizza, djupfryst pizza uppe i Vansbro. Och där tillverkar vi 25 000 pizzor om dagen. Och det tycker jag är väldigt mycket och är stolt över att vi har en så stor produktion. Kommer vi ner till Tyskland och vi träffar en kollega där så berättar han att han tillverkar 1 miljon pizzor om dagen.
Och det är klart att det är skillnad mellan att tillverka 25 000 och 1 miljon. Pizzan kom till Sverige med italienarna på 50- och 60-talet. Och nu Aivaro Pfefferoni. Vi påverkas ständigt. Minns ni Radmila från Jugoslavien som inspekterade potatis på Felix? Hon bjöd mig på middag och då klarnade mycket för mig om matkultur. Sallad eller någon sorts soppor eller någonting som vi brukar att använda. Titta bara i matkorgen. Den innehåller en blandning av svenskt och utländskt som ingen kunde drömma om för 20 år sedan. Men är du mer färska råvaror än... Nästan. Mycket mer än färdig mat. Jag brukar handla allt och sen laga själv. Jag tror det är mer nyttigt och full med vitaminer och mycket bättre. Tack. Bra, tack. Ja, tack så mycket. Nej, tack. Ja, tycker du inte om det här? Jo, men ja. Han har ätit. Jag är mer åt det svenska hållet. Vad föredrar du då, Goran? Vadå? Vilken är din favorit? Hamburgare. Man vet aldrig. Men har du tid alltså hålla på? Jag menar, du jobbar väl heltid? Jag jobbar heltid, men jag själv tycker mycket att laga mat. Därför som jag själv tycker att äta fin mat. Kanske det är en vana som jag handlar hela tiden med mat i fabriken. Och sen när jag kommer hem, jag tycker att steka pannkakor eller olika kakor. Och sen fin mat, gott och äta bra. Sen kan man vila och lyssna musik eller läsa tidning och vila efter jobbet. Annars hur ska man vila om man är hungrig? Men man kan inte varje dag öppna en burk. Varje dag en burk med trädnäsna. Vi skulle nog skala innan vi börjar äta, men...